vet du när rodret skulle ligga i vatten. Det gör ju. Filmar du det? Ja. Då drar vi. Du kanske inte ser den, Karl. Du har väl ALS:en som hjälper till att landa om det behövs. Det är som ett skolflygplan. Var det då dåligt att svänga sen också? Roligt skicklig kameraman måste jag säga. Mischa.